Hej på er och varmt välkomna till dagens avsnitt. Nu kommer jag att prata om hur man kan använda en kombination av treklanger och toner hämtade från pentaskalan för att på ett Jimi Hendrix-inspirerat vis placera sig någonstans gränslandet mellan kompgitarr och sologitarr. Och det här är då framförallt användbart om man likt Hendrix musicerar i sådana sammanhang där man kanske är enda person som spelar ackord. Till exempel i en power trio. Och då kan man alltså få fördelen av att man kan slänga in melodiska fills utan att helt tappa det rytmiska och ackordiska flowet bakom. Så om du tycker att det här låter intressant så är det dags att spetsa öronen. Ackordsföljden jag precis spelade är hämtad från låten Hey Joe, en av Jimi Hendrix absolut största och första hits. Och ackorden är alltså följande. Hendrix själv brukade ofta, istället för ett vanligt E-dur, spela ett E7 plus 9. Som har plus 9, vilket är samma ton som molltersen på topp. Så jag har valt att istället se det här som ett moll 7-ackord i vårt exempel. Om vi tar då de här ackorden C, G, D, A, E i en annan ordning så kan vi forma ordet caged, C, A, G, E, D. Jag har nämnt något tidigare som heter caged-systemet, vilket är en väldigt användbar grej. Så vi ska basera vårt exempel runt det här. Cage-systemet är alltså någonting där man kan ta de här vanliga ackordsgreppen, flytta upp dem till barré-ackord och bygga både stora och små ackordläggningar, men också både pentaskalor och andra skalor och arpeggios runt det här med de här välbekanta greppen som ett ramverk kan man säga. Så vi kommer alltså använda vårt C-ackord nu som ett E-grepp, vårt G-ackord som ett C-grepp, vårt D-ackord som ett G-grepp, vårt A-ackord som ett D-grepp. Men i exemplet så kommer det faktiskt mer påminna med sån här D med fiss i basen. Man får de låga tonerna med också, alltså här uppe, som är kopplat till det här. Och sen då slutligen vårt E-moll 7 i någon typ av A-form här. Som ni ser så påminner här om det där. Det vi kommer göra över C-ackordet är att spela följande. Så det är alltså den här klangen som finns inom det här. Vi har adderat sekunden på G-strängen. Det här leder oss till vårt G-ackord i C-grepp. Och då spelar vi. Ni kan se hela greppet där som sagt, och den utsmyckning vi gör är att vi gör en slide fram och tillbaka från det här greppet som är grundton och kvint, ett helt tonsteg upp och tillbaka. Det man landar på i den högre klangen där är sekunden och sexten. Det vi gör av D-ackordet som då spelas i G-grepp är att vi tar 2 strängar i taget. Vi har en liten utsmyckning på den lägre klingande strängen. Och det är 3 faktiskt identiska fingersättningar. Det låter så här. Så det är som en ringfinger som man gör en liten hammer-on och pull-off. Det vi gör då är att i det första greppet så utgår vi från grundton och ters och lägger till en sekund. Andra så är det kvint och grundton. Vi lägger till sexten. Och den sista så landar vi på kvinten och tersen som har kommit via sekunden. Hör ni? Och det här landar då i ett A. Som då kommer från det här. Sen lägger vi även till den låga tersen här. Så man har den här treklangen. Och så har vi alltså smyckat ut med sexten där.
landar på E-moll. Den där sliden kommer då alltså från ett grepp som är liten ters och 7, som går upp till grundton och kvart. Och sen tillbaka. Och sen lägger jag till också bara en slide från 7 upp till grundton, lägger på lite vibrato. Sen samma dubbelgrepp. Och det sista som man gör är... Då gör man en nedgång i bluesskalan som också har ett kromatiskt steg mellan kvarten och kvinten. Alltså här. Och då har jag också tonen E med på toppen för att fylla ut lite. Så landar vi på C och kan börja om exemplet. Jag har gjort det här exemplet för att visa flera olika sätt att smycka ut de här ackorden. Det kanske blir lite busy att spela alla de här om man sjunger Hey Joe samtidigt, kan jag varna om. Men det är i alla fall ett gäng olika möjligheter. Så om det här känns något som du kan använda, glöm inte att ge videon en tumme upp, prenumerera på kanalen och tryck på klockikonen så missar du inte nästa video. Ha det så bra, ciao!